Ja, här är Hasse Larsson för Sportradion. Jag står alltså precis fullt beredd att starta i Lidingöloppet årets upplaga. Starten kommer gå alldeles strax och då ska jag alltså låta er lyssnare få följa med på Lidingöloppet. Jag kommer springa här med mikrofonen. Och där gick starten och nu rör sig allihopa här. Och det är lite trångt här i början. Så att, ja, du springer också Lidingöloppet i år. Nej, det gör jag inte. Jag ska bara hämta bilen för att... Jaha, okej. Frugan har ställt mig inte ha peter. Och så... Ja, jag springer här nu. Och så... så har vi kommit... Du springer också Lidingöloppet här. Nej, det gör jag inte. Jag ska hinna med tunnelbanan. Jaha, okej. Så springer jag här nu. Och jag har sprungit några 100 meter här och så svänger till en vägen av här och då springer ner här och jag gick det brant ut för och så fortsätter vi fram och upp och så kommer vi ut och så jobbar jag upp i spacken. Hasse Larsson här vid Sportradion och här har vi en annan löpare. Du står också här ett upp i spacken. Vad jobbar backen tycker du? Jag är ute och går med hunden här. Alltså, fan också, vad jävla löpar någonstans. Där borta kanske Lidingöloppet är. Nu springer vi här, jag återkommer så fort. Då har jag kommit ikapp de andra löparna. Jättebra om ni lider friskhetsgänget här då. Radiosporten i P3 över hela landet. Och här så ska jag upp för en liten... Oj, överlags, helvete. Fan. Vänta på mig. Fan. Vad ska du? Vänta, hallå. Är det Lidingöloppet där? Nej, hur fan är mig? Vad är det? Fan, den här jävla snitslade banan är borta. Hur fan är mig, chef? Jag hittar inte här på Lidingö. Käft inte så högt. Ja, men vi får Sportradion. Det var tyst. Hur går det? Har du tränat länge för det här loppet? Jag åker dit som du har låst. Vart ska du åka? Okej. Vi är också på väg någonstans. Jag är skitsnygg människa, vet du. Jaha. Vet du, upp dörren så konstigt ut. Jaha. Du kan inte vara, kan inte gömma dig annanstans. Ja, jag deltar i Lidingöloppet så jag springer för radion. Fan, du är inte klok. Nej. Ja, där stack han. Vad fan, ska vi se. Jag får fortsätta igen här. Fan, vad tog de här jävla bindlarna vägen? Här är någon stig. Fan, också. Nu ska vi se här. Här var någonting. Nej, fan nu då. Jag måste ha gått vilse. Alltså, jag hit. Jaha, här är Hasse Larsson för Sportradion. Jag är på Lidingö. Det är en vacker kväll. Jag ser stjärnorna. Där har jag ett ljud. Är det Lidingöbron? Där är någonting. Aj, vänta! Aj. Är det någon här? Hallå, jag ser ingenting. Det är så mörkt. Du får vara lite tystare. Vad gör du? Jag lockar på storspoven. Storspoven? Ja, de häckar här. Vad har han för startnummer? Nej, det är storspoven, det är en fågel. Ser fågel, ja. De häckar här. Alltså, vad jag har? Jag har legat här i 3 veckor nu. Nej, har du? Ja, men jag har sett den här. Jag är på Sportradion, jag håller på att rapportera för Lidingöloppet. Ja, de springer inte här, tror du. Nej. Här häckar storspoven. Ja. Och de häckar här, så. Åh, fy fan. Och jag har sett den här. Hur kan du se den något fast det är mörkt nu då, eller? Ja, värmekikare. Åh, gör du det? Ja. Vill du sitta lite grann? Ja, visst. Nej, och titta. Där ser du. Vad är det för någonting? Ja, det är ungar som ligger i båten. Nej, vad fint. Det skiner igenom av värmen. Nej, men vad fint. Då ser man dem. Vad vackert. Ja, det är... Vad vackert de ligger. Hallå? Vad tog han vägen? Försvann han? Jaha. Ja, det är sent här och jag fortsätter min jakt på Lidingöloppet. Lidingöloppet har rekordmånga deltagare i år, men jag hittar inte en enda här. Förstår inte det. Aj! Aj, fan! Aj! Aj! Jävlar, jag vrickar fot. Fan också, jag kan inte gå. Aj. Fan, det är kallt nu också. Jag ska ta med mig tröjan här. Träningsoverallen börjar bli kall. Det är en stjärnklar natt. Det är vackert här på Lidingö. Så var det kallt. Vad kallt det är här på Lidingö. Jag ligger här uppe på ett slänt på Lidingö.
Och jag har vrickat foten, jag kommer inte längre nu. Jag får nog prova att bryta det här loppet. Finns det ingen som kan hjälpa mig? Jag fryser ihjäl. Hjälp mig. Hjälp mig. Hjälp. Hjälp. Fan också, jag hörde direktsändning det här. Fan också, det ska vara bandat. Hjälp.